där ute som är lite suga. Okej, klockan är typ 09.00. Jag är utanför Johan för vi ska spela in Johan säger ja till allting i 24 timmar. Så jag tänker vi knackar på här och se vad han öppnar. Det här är problemet med Johan, för han säger att vi ska köra klockan 9 så är han inte hemma tydligen. Hallå! Hallå! Tjena, tjena. Tjena. Vi ska säga att jag till allting nu. 24 timmar. Du vet att det är du som ska säga ja i 24 timmar va? Alltså hur det är. Ja, det är du som ska säga ja i 24 timmar. Ja. Nej, alltså, vi tar upp skorna och slänger ut dem i buskarna för fan. Aha. Vill du göra det? Det där, få sota mig Johan. Det här ska du få sota mig. Visigt. Ja, välkommen in för fan. Ja. Jag har inte såg någonting Johan, allvarligt. Du kommer ju hit för att spela in! Jag vet. Jag trodde det var du som skulle säga ja till allting. Nej, det var du! Jag kan säga nej hur mycket jag vill, men kan du säga nej? Jag ska ju säga... Ja. Okej, men jag tänkte att jag ska duscha nu. Sen ska jag ha möte och under den tiden då tänker jag att du kan städa mitt rum! Tack för att du väckte mig bara med Mattias. High five. Bindelnät i hörnen och bindlar och myrgift kan du också städa bort. Ja, jag är ju på. Ja, vad ska jag säga? Mattias, vill du koppla in dammsugaren? Varsågod på kabeln, så hej då. Då är det dags att städa. Alltså det här är ett riktigt problem som Johan har, tror jag. Jag tänkte kolla nu hur det går för Johan. Nu har han varit inne där i snart 20 minuter. Johan? Ja. Är du klar? Ja, jag är klar snart. Ja, du har skild. Vad gör du? Ja, jag är klar snart. Okej, det är snart my key. G. B. Tjena Johan. Yo. Vi har du städat? Hur ser det ut? Det ser bra. Det händer lite grejer med din dator. Det har stått så ett tag nu, men jag tror det här håller på att fixa sig. Det är inget skämt eller det är helt legit alltså. Va? Ja, det är helt legit. Jag skulle göra ett prank på det från början. Men så hände detta. Hallå? Jag är legit. Nej, jag är helt legit alltså. Men jag är... Det är faktiskt sant. Men den här skärmen ska ju funka. Nej, det är inte det heller alltså. Det är ju det. Nej. Så jävla roligt. Du trodde du på det eller? Jag trodde ju på det när jag inte kunde klicka. Fan är det där? Varför kan jag inte klicka? Du klickar på escape. Ja. Ja, Mattias, jag ska ha möte om 5 minuter. Så vill du gå och handla 5 stycken angusbiffar till mig på 5? Coop nu? Vad ska du ha 5 angusbiffar till Johan? Vill du det? Ja. Iväg, iväg. Med ditt kort då eller? Med ditt kort? Med mitt kort. Vill du betala med ditt kort också? Här är det här. Alltså det här är så grisigt Johan. Det här hade vi inte. Det här är, jag tycker det här är taskigt att göra så här. Så iväg nu. Det här är din video också. Ska jag peja för er? Det här är riktigt helt sinnesjukt. Vill du knyta upp skorna snabbt? Nice. Vad är det, det här är jätteonödigt alltså. Knyt dem igen, tack. Det är onödigt detta va? Vad är det här? Matte? Nej, jag kommer inte knyta upp. Knyt upp skorna igen. Oh my god. Och sen så går du till Coop. Yeah. Nej, alltså. Men nej, jag orkar inte. Här är biffarna. 5 biffar som du beställde av någon anledning. Okej. Okay. Men vill du ge alla dem till mig då? Och du ska inte ha någonting va? Ja, alltså. Det var jag som betalar Johan. Men får jag alla dem då? Ja, jag antar det. Vad ska du ha dem till? Jag ska äta dem. Men kan jag få en i alla fall? Nej, det räcker inte. Kan jag nej. Så här ska du få sota på. Nu medan min mat är inne så kan du ställa dig först. Vill du ställa dig upp? Ja. Ja. Yes. Yes.
Så jag har inget bord här, Mattias. Så jag tänker att du ska vara... Så nu har jag inget bord här och jag behöver ju fotstöd nu när jag ska gamea liksom. Så böj dig ner på alla fyra och var fotstöd. Yes. Nej, vad onödigt, Joel. Okej, Mattias, nu är jag klar. Varsågod och ställ dig upp. Tack. Tack. Men Mattias, det är lite liksom skit i mitt rum här. Vad fan, det här kan inte bara ligga här hela dagen. Så vill du städa upp där? Ja, jag vill faktiskt städa upp där. Alltså. Vad ska jag lägga då? Vad ska jag lägga det? Jag ska göra en sån här video för dig också, eller ditt alltså. Ja, jag bryr mig inte. Nej, alltså, och då ska det ska vara sjuka grejer. Det ska inte vara såna här grejer. Det ska vara såna grejer som du kommer ångra i ditt liv, alltså, allvarligt. Stäng av. Sluta, Johan. Sluta! Vill du käka den här biten? Ja, det vill jag. Jag fick ingen lunch, jag tänkte jag var lite snäll nu. Vatten! Va? Vatten! Nej, det är mitt vatten. Vill du ha vatten? Sådär, Mattias. Då ska du äta en riktigt god lunch. Tack som fan för att du köpte den till mig. Alltså. Du köpte fem. Eller jag köpte fem. Varför är det säkert bara två? Jag vill bara vara lite jobbig mot dig. Om det är okej. Det är okej, va? Vi säger det nu. Det är okej. Allvarligt. Kan jag få en i alla fall? Nej, men jag måste tacka dig alltså för att du gör det här för mig. Var kom detta ifrån? Att du ville vara så schysst helt plötsligt? Nej, jag är en schysst kompis bara. Det är så det. Men Mattias, jag ska vara ärlig med dig. Först får jag maten. Nej. Inte så bra. Men du kanske undrar varför jag tog med en tabasco utan att hälla upp någonting till mig själv. Och det är för att det här blir din lunch, Mattias. Alltså, är du allvarlig nu? Det här är till dig, så varsågod. Det blir din lunch. Då ska jag bara öppna och tuka. Ska jag dricka upp allting? Det här kommer inte göra så. Det här kan jag inte göra alltså. Mattias, vill du dricka upp hela den här tabascon? Ja, jag vill. Vill du svepa den tabascon? Ja, det vill jag. Man ska ju göra det man vill i livet, eller hur? Och du vill ju det. Ja, alltså, skål då. Alltså, nice. Och jag ska dricka upp allt. Allting. Svep. Du som alltid skryter om att du sveper på klubben. Fan, du gör det brutigt. What the fuck? Va? Nej, men nu är jag allvarlig. Hur fan kan du dricka en hel tabasco? Jag måste göra det. Nej, jag mår dåligt alltså. Va? Åh jävlar. Jag måste verkligen ta vatten nu alltså, fy fan vad nice med vatten. Vill du hälla ut det där vattnet lite snabbt? Nej, Johan. Alltså. Jag måste ha vatten. Och så vill du ställa ner glaset där nere också i disken. Och så vill du diska glaset också snabbt? Nej, jag måste ha vatten nu. Ja, bra Mattias. Tack så mycket. Vill du dricka det där vattnet också snabbt? Det här, det är fan dismen. Ja, det är fan vill du farligt. Dricka det? Ja, jag vill dricka. Nej, men det här nu har den faktiskt gått för långt. Vill du dricka en dis? Nej, men det är farligt alltså. Johan! Vad sväljer du? Hallå! Hallå! Jag skojar! What the fuck? Vill du säga att det var du som gjorde sönderbord? Tjena pappa! Tjena! Vi håller på att räcka en video. Slå sönderbord här? Ja. Va? Ja då, eller ja. Matte, du kan ju berätta vad som hände. Ja, det var jag. Ja, hur då? Satte det på dig bara? Ja. Ja. Jävla klumpigt. Ja. Okej, nej. Mattias, innan vi går. Du vill ju sälja bordet förut. Vill inte du ta med de här grejerna va? Jo, det vill jag. Och så bär du dem hela vägen. Tack. Ja, det ska jag absolut göra. Tack. Kolla på dem bara. Det är så roligt. Vilken jävla nörd som går runt med jävla bord. Mattias, vi ska ju åt det hållet, men du, vill du gå på den eller? Allvarligt. Ha det gött, tja. Ja, där är han. Nej. Nu kommer Mattias här. Ska vi se, där är han. Jag sitter där med sitt bord. Nu, det här är helt rig, alltså. Jag fick vänta en timme på spårbarnen. Nej, det fick jag med, jag i så fall, så nej.
Mattias? Nej, jag vet exakt vad som kommer hända. Nej, jag tänkte vara lite schysst mot dig nu faktiskt. Aha. Vet du vad jag tänkte göra? Jag tänkte köpa en glass till dig. Allvarligt? Jag tycker du förtjänar det. Legit? Ja. Jag har trollat fram en liten glass till dig här. Legit? Varsågod som fan. Tack som fan, tack som fan. Är du allvarlig med det alltså? Det är ju legit eller? Ja, det är inget prank liksom. Vill du ha glassen? Ja, jag vill ha glassen. Mm. Den där. En god. Ja. Lilla råtta alltså. Legit. Nej, men alltså. Det här var grisigt alltså. Det här var riktigt grisigt alltså. Men Mattias, ja. Du vill väl äta den ändå va? Ja, det vill. Nej, men det här kan du vinna. Nej, det kan jo, vi. Det. Mot dig! Ja, vad är det? Jag har en ny grej till dig. Ja, vad är det nu då? Okej, det du ska göra är, vill du ta fram din mobil? Ja, jag vill ta fram min mobil. Yes. Börja med Instagram story. Nej, jag ska lägga upp något så här pinsamt nu. Nej, det är inte pinsamt. Du ska filma in en video när du säger din plats här där vi står. Vi står på, var står vi? Här har vi en konung också. Du ska filma en video på dig själv när du säger så här: hej, jag står här på, vad är vi? Centralstationen. Jag söker efter en date. Så om det är en tjej, kom fram till mig nu. Jag är redo för det. Det ska du lägga upp på story. Jag tänkte bara säga så här att jag står vid centralstationen här nu i Göteborg och jag söker en date faktiskt. Så om det är någon tjej där ute som är lite suga så jag kan inte lägga upp den. Okej, jag har gått en halvtimme nu och det var ingen som kom. Det var ingen som kom, det var helt onödigt. Men Matte, vill du knäta mina skor eller? Ja. Tack Mattias. Du är 20 år och inte lärt dig knäta skorna än. Jävlar! Okej, men Matte, hallå, vad är bordet? I don't wanna do your dirty work no more.